gott att sitta där efter och idag kom den hit efter magiska chicklay på kalendern. Satt i december och för idag så där tricks vi en chippe sån här. Och det är så ett svart chip och det är kvitt och bärsyn. Svart och kvitt chip. Så spyr det ganska kvärt fyra tricks kan man göra i en svart och kvitt chip. Jag kan gott göra ökt tricks ut i ett kan lämna spärg göra så att säga. Och så blir det svart och kvitt av balansen. Satt i december. Vi såg oss morgon, då jag kom efter igenom spilt nödvändigt tricks.